Hon gillar alla typer av djur och hon gillar smink och mode. Bor utanför Stockholm, som alla andra gör. Och hennes dröm är att flytta ut på landet och ha en liten gård med hundar och hästar och getter. Och hon är en youtuber. Sluta nu. Och idag så ska vi prata om feminist. Feminism. Feminism. Och du har ju också en YouTube-kanal, vad heter den? Malin Berglund bara. Ja. Utan bindestreck och kommatecken. Exakt. Men jag är blond på min bild. Oj. Så ja. Jag får fri mot den här för. Ja, jag får damp. Ja. Ja. Vad är feminism för dig? Ja, men alltså när jag tänker på feminism så tänker jag på två olika saker. Första saken är om jämställdhet, att kvinnor och män och icke-binära och sånt ska vara lika värda. Men sen så tänker jag också på de där extremfeministerna. Alltså gud, jag måste vara feminist. Är det när man... Det är när man vill att det ska vara jämställdhet mellan alla kön. Ah, okay, ja, då fattar jag. Ja. Är du feminist? Men... Ja, jag är feminist. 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 Hur säger man, jag vet inte. Jag är feminist. Men jag vill ändå inte kalla mig för feminist eftersom att det är så många som kopplar feminism till manshat. Ja. Och liksom jag sitter ju med Linus och han är ju kille så... Men alltså jag kan typ säga rakt ut såhär, alltså jag är typ feminist. Alltså det är inte, alltså liksom... Alltså jag är inte manshatare för att jag liksom är det. Ja, exakt. Men jag vill att alla liksom, inklusive männen ska, alltså, och kvinnor ska få så här jämställdhet. Typ ja. Mellan lön och sånt. Exakt. Alla. Jag tycker att allting så här, alltså det ska vara, jag tycker inte att det ska finnas någon normen på hur killar ska vara och hur tjejer ska vara. Samma sak alltså med sporter och allting. Så tycker jag att fotboll är en lika stor kill som tjejsport. Ridning är en lika stor kill som tjejsport, tycker jag. Och det är så jag tycker att det är ballett. Ja. Billy Elliot, har du sett den? Billy Elliot? Ja. Som typ som alltså hans farsa så här, om du ska gå på boxning så gå inte på boxning utan gå på ballett istället. Ja, den. Och om du kör folk av med, sluta nu. Sluta nu. Jag kör av vägen. Alltså mitt intro, det kommer vara så cringe bara. Okej, vi kan ju vänta, oj jävlar, det blir så här. Om ett intro, du gjorde någonting med snöänglar. Ja. Vill du berätta? Ja, det kan jag göra, för mina föräldrar vet redan så. Ja, så. Det, ja. Vad ska man göra? Vi hade klassfest. Och jag fick väl i mig lite för mycket alkohol. Kan vara på grund av den här personen. Men vilka bra förebilder vi är. Det här är inte bra. Exakt, alltså han typ drogade nästan ner. Nej! Jo! Det var du som lade i vodka i min cider. Fast det vill jag, du bara, jag vill ha vodka. Jag bara, du ska ringa vatten. Men det är inte innan. Nej, men jag har inte drog. Alltså jag vill bara, jag drack inte för jag skulle köra hem. Okej. Ja, det var jag som drack och han ville få mig på. Men alltså vi drack, alltså det var fanns inte mycket alkohol. Don't drink. Don't drink when you are under 18. Don't drink when you are not under control. Det nu måste jag stanna av och bara vila. Nu får jag panik. Och jag såg det vad som hände. Jag håller på att köra in i lastbilen. Oh my god!
Oh my god. Just det, snöglarna. Då så sa de typ den. Ja. The snow flowers. Va? Det är så. Snow angels. Ja, det är inte snöblommor egentligen, men snöglar heter det. Vi kan säga på svenska. Jag är inte så jättebra på svenska. Ja. Feminism. Jag kan, om det där, vårt ämne. Är det bra eller dåligt? Alltså. Ja. Övervägda. Alltså, är det bra eller är det dåligt? Nu är det så här bara att allting beror på vilket perspektiv. Ja. Allt är perspektiv. Nej men, till exempel för oss kvinnor. Eller, ja. Tjejer, kvinnor, ja. Flickor. Då tycker jag att det är jätteviktigt med feminism. Ja. Eftersom att... Och, får jag köra här? Ja. Gud, jag trodde inte jag fick köra här. De håller på att asfaltera här, jag visste inte det. Gud. 1921 fick kvinnor börja rösta. Ja, vi lär oss det på samhället. Ja. Ja. Tror vi på det här? Källkritik! Finns inte. Ja, beroendekriteriet och sånt shit. Man ska inte tro på allt man säger. Vet ni vad det är dags för nu? Konsekvens. Sorry. Veckans radiostyr! Woho! Vi in ICA nu. Fuck! Gud, jag trodde inte jag hade filmat på den där. Åh, jävla vad rädd jag blev. Och så kommer han här myggan på dig. Så vi kör. Hej. Hallå där. Hej. Äter ni kött? Om vi äter kött? Ja. Ja. Det kan du tro att du gör massor. Ja. Vet ni hur mycket djur det är som kommer till skada? Ja, tycker ni inte synd om djuren? Ja, vi är uppväxta med djur så att vi vet precis vad det är frågan om. Vi har med slakten också. Ja, oj, men då. Mest griskött äter vi. Ja. Tycker ni inte det är lite tråkigt att det är så många? Och bonddotter. Ja. Men är det inte tråkigt att det är så många djur som dör? Men du, det är faktiskt industri. Vad jag tycker när det är extra pris på kyckling, nu köpte jag kyckling. När det är så här... Då slaktar man ut en hel besättning. Ja. Därför att de värper inte längre. Eller också är den precis lagom för. Det tycker jag är äckligt. Och svinhusen är också äckliga. Men vi uppväxte med att man hade en gris för husbehov. Så därför känner jag inte skuld när jag handlar sånt. Men jag tittar gärna på att det är svenskt. Ja. Men så ni inte tänkte börja med lite veganskt? Jo, vi äter ganska mycket grönsaker. Ja, det är ju bra i alla fall. Ja, det är bra. Så jag är väldigt sparsam med kött. Men så när jag börjar tänka lite på så här vegetariska alternativ? Ja, jag skulle personligen kunna gå över helt. Men man är ju inte ensam. Nej. Någon vill ha det. Ja. Men det är ju bra i alla fall att ni vet varför, eller vad som händer med djuren i alla fall. Ja, oh ja. Så att ni inte är helt... Det är ju vissa som inte vet någonting, att de tror att djuren mår jättebra liksom. Djur växa upp och sådär så... Alltså det här... Det är väldigt mycket... Alltså det ni inte äter... Tills att de här kokosnötschipsen, de är supergoda. Ja, det kan jag tänka mig också. Men det där är inte jag uppväxt med. Nej. Det är liksom... försöka själva göra när det var godis, ispinnar och sånt där. Ja. På vintern göra saft. Och det här fraktandet av djur tycker jag är förskräckligt. Ja. Så var det inte förr. Nej. Då hade man då man hade. Jag tyckte det var hemskt ändå när slaktbilen kom och man skulle göra sig av med någon. Ja. Nej, det var inte roligt. Nej. Men tack för att du fick prata med dig. Det här är åkandet med djuren, det är gräsligt. Ja, det är så taskigt mot dem, de bara står i ett trångt utrymme. Ja. Jag tycker vi ska få tillbaka det här gamla. Nära, att det är nära leveranser och så. Va? Ja, jag kan försöka för din skull. Ja, jag ska tala om för dig under kriget. Och vi var ju många barn, va? Ja, du kan ju gå in och räkna hur många ungar jag har också. Och den ena grejen... Är det klagomål på dig? Är det du som gör någonting eller? Nej, jag står och pratar. Det är jättebra. Hon upplyser om... Ja, men du tyckte det. Men det var flera andra som reagerade på ett negativt sätt.
Ja, jag menar inte på... djur, så att, det tycker jag inte hon ska ta åt sig. Det är bara bra att man talar om. Ja. Ja, fast det här är en butik och man får gå och hoppa på folk som inte vill bli påhoppade. Ni diskuterar så det är helt okej, men alla vill inte det. Okej. Okay. Ja, de får dåligt samvete för de är för kött. Nej, det får de inte. De blir arga. Nej, det tror inte jag. Men de vet att de konsumerar fel. Jag? Nej, jag bara tar kort. Varför då? Nej, jag gillar bara att fota. Jag tror att du måste ha tillstånd att fota här inne. Okej. Ja, men då slutar jag då. Ja, det är bra. Hej då. Det var en jävla arbetare som bara... Men det är en allmän plats. Hörrni, baby ombord! Alltså jag blev nästan utskickad från ICA. Ja, alltså... Jag blev så rädd, jag bara, vad ska jag säga? Ja, men jag gillar att fota. Choke. Choke, daddy! Choke, men gud. Oh my god, nu går det över gränsen. Bubbjävel. Ja, men ska du ta och skjutsa hem dig då? Ja! Ja! Det roliga spar man ju till sist, of course. Jajamän! Sitter i mina tankar. Sådär, då ska vi lämna av den här lilla kvinnan. Vad man kallar det. Och gud. Och gud. Då var vi framme. Oj. Jag blir andfådd. Ja, hej då. Tack för att du ville vara med. Hej då. Jag fick vara med. Hej då. Hej då. Hej då, fans. See you next time. Sådär, tack för att du kollade på det här avsnittet. Så hörs vi nästa vecka med ett helt nytt avsnitt. Bye. Ideal. Måste jag prata högt? Ja. Jag vill prata. Innan jag tappar ratten. Vad ska jag göra? Och fråga. Jag kollar på henne och hon svarar den åt mig.